All right, det här är min vän Smid. Emil med S. Han vill hitta kärleken och jag som vän tänkte ta med han på en kärleksresa på 72 timmar. Där vi ska besöka de mest romantiska städerna ni kan tänka er. För att Smil ska hitta sin drömtjej genom att jag ska coacha och radiostyra honom. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. All right, vi har landat i Milano. Italia, Italia. Och vad gör vi här? Jo, vi är här för att hitta... Äta pasta. Vi är inte här för att äta mat, Smil. Vi är här för att skaffa en flickvän till Smil. Och han anlitar mig som coach. Jag vet inte hur du tänkte där, men... Jag skulle annars fråga. Ja, det vet jag faktiskt inte. Ska du fråga mamma? Nej, ska du säga det till dem du ska på träffa nu bara? My mom is here. She's standing in the corner. Nej, som sagt, alltså Smil är helt ärligt helt värdelös på när det gäller att prata med tjejer. Alltså vi har sett nu i flera veckors tid. Det går. Vad pratar de? Jag pratar med mamma varje dag. Nej, som sagt. Och tanken är då att hitta en flickvän till han. Kolla, han kommer in på löpande band. De bara kommer och kliver in. Kolla. Det är hur bra som helst, Smil, eller hur? Ja, kom till mig och hämta mig nu. Vi ska dra direkt. Du sa inte hej, du bara tittade. Varför sa du inte hej? Vad hade du skadat om du sa hallå? Det hade inte skadat någonting. Liksom, nu missade du en chans. Visst, hon kanske var lite gammal, visst. Alltså så här. Hon var som ett jävla kolosseum kanske. Nej, men förlåt. Ni var inte i samma liga, nej. Så steg ett är givetvis att äta pasta. Dricka vin. Ja, just det. Ja, dricka vin och så fort du ser en tjej nu så säger du hello. Står hon där borta? Ja, kanske. Om du tycker att de ser trevliga ut och är snälla så kan du säga hello. Alltså har du Google Mapat dig fram något eller tänker du att du ska fråga någon på vägen eller? Jag tänkte vi går här rakt fram till vi snubblar in på något ställe. Eller kan man fråga någon som faktiskt bor här? Så får man bara... Som han då? Han? En tjej är väl rätt lämplig att börja fråga. Ja. You know where we can drink wine? Yeah, in any like enoteca. Where's that? So you go to the Arco de la Pace. You know what it is? No, we arrived today. Okay, can you? Yeah, of course. But do you want to follow and show us? I'm going home right now. Oh, okay. But it's very near. Yeah, so we can follow you way. Yeah, perfect. My name is Mil. Du fattar vad vi ska, va? Ja, ja. Säker? Vi ska rakt fram. Så länge vi inte blir på oss då. Det är ju jobbigt. Nu gjorde du alltså största felet. Man börjar fråga vad de heter. Aha. Och sen kanske hur gamla de är. Innan du ens vet vad det är för lämpliga frågor du kan ställa så vill du jag frågar ju om hon visste några bra vinställen. Ja, hon gav hur många som helst. Men hon kunde inte, nej. Hej, jag heter Smil. Vad heter du? Hur gammal är du? Är du härifrån? Och då vet du direkt, säger hon så här, ah, jag är 16. Då vet du kanske att vissa frågor inte är lämpliga att ställa. Typ som var man kan köpa vin. Åh, ska du med? Excuse me. Do you know any bar that's open? I'm not from here. Ah, okay. Thank you. Ja, och det var en kille. Två barn och sen killar. Alltså, är det killar du vill ute efter så är det fine. Du behöver inte hitta en tjej. Men det är tjejer du är ute efter. Ja. Ja, bra. Nej, men så att jag är överens så att jag inte går runt och hjälper dig och försöker hitta något som du inte är intresserad av. All right. Jag fick ta tag i det här ju nu. Så det här går ju inte längre, kände jag. Jag känner att, ja, Smil, jag vet inte vad du håller på med. Faktiskt. Det funkar inte.
Så då kände jag att jag tar tag i egna händer. Jag har hittat ställe. Jag satt oss här. För att då tänker jag så här. Jag kan gå förbi någon. Och då kan du bara säga, hallå. En flaska vin. Och sen därefter tar vi det. Liksom. Vi måste diskutera hur du ska gå tillväga. Liksom. Jag får halva glas också. Det är lite det man gör. Jaha. Jag får väl dricka så att det ser ut för att det är halva. Pluspoäng om de dricker drinkar. Men de kan ju vara nykterister med. Det är inte fel att träffa en nykterist. Det är inget fel att vara det. En kommentar. Nej, du kanske inte vill ha någon som... I drink for us both. Hello. My name is Mil. What's your name? How old are you? Yes, come here. Do you want chips? Do you want chips? I have chips for you. No, don't go away. Please, be my friend. Do you want to share a glass of wine? Yes. Sitter och petar i vinet. Upp med dig. Får fan alkohol. I Milano så tycker jag ändå att jag ger det ändå 10 av 10. God mat, gott vin som sagt. Jävligt fina byggnader. Jag hade gjort en resplan att vi skulle åka till Italien först. Eftersom där är god mat och det är lite romantiskt och man kan lära sig ett och annat där. Så jag tänkte att han skulle prata med folk i Italien när vi åkte till Milano. Problemet är att Smil intresserar sig mer av maten, spriten än någon människa. Så då kände jag bara så här, okej. Vi får ta det till next level. Vi får åka till Barcelona för att där har jag hört att det ska vara en jävla feststad och folk ska älska att dansa liksom. Och då tänkte jag så här att okej, det kanske Smil är bra på. All right, vi är på väg nu till flygplatsen faktiskt. Eftersom jag tänkte så här, som coach så måste man ta snabba beslut. Och då kände jag att vi åker till Barcelona istället. För jag har googlat upp en nattklubb där. Och sen då när han säger att nu ska vi till Barcelona och festa, jag bara, vad fan har de hembränt där också, eller vad? Ett nummer är i alla fall minsta, eller vad fan som helst, en Instagram. Alltså vad som helst är jag nöjd med som coach. Jag ser det som vinst. Ja. Räcker en grej så är jag nöjd. Now greetings to the world. Vice of the one big gangzilla alongside Skrillex. Stemfono! Owe! Awo! Han har improvat. Jag tycker ändå att han har... Ja, men du, han sa ändå ett par meningar. Han, vi träffade, hon blev satt bredvid. Så hon var trevlig. Och nu är vi tydligen kompisar. Så jag har fått de bästa tipsen nu. Av en spanjorska. Så ja. Om jag misslyckas... Så är det sjukt. Så är jag kass. Och hon står liksom bredvid oss just nu. För hon vill inte bli filmad. Men hon liksom har gett alla tips som hon kan. Vi ses in i Barcelona. Nu jävlar kör vi. Let's go. Det går inte att misslyckas här. Nej. Nej. Då gör man det tre man fan sämst. Nej, så jag fattar ju att vi åkte från Milano till Barcelona. För att Jonte var inte nöjd med min prestation. Jag tyckte det var hur bra som helst. Men hur vi kom från Barcelona till Menorca, det fattar jag inte. Varför Jonte, han drog mig ifrån mitt livs kärlek på det där sättet. Sorry, that's what I thought we were gonna do. Yeah, we're going. My friend gave me hostel hot everything.
Var fan ska vi nu då? Flygplatsen. Vadå, har du bokat flyg? Ja. Va? Har du bokat flyg? Är du helt jävla... Varför i helvete skulle vi härifrån nu då? Ja, vad fan, jag trodde inte det gick för dig, men sen helt plötsligt gick det. Ja, men vad fan, jag inte... Jag hade det hemma och allting, och så du bara kommer och bokar ett flyg mitt i allting. Jag har fan blivit skadad hela ansiktet. Vad sa du? Karma is a bitch. Ja. Det var... Nej, det var fuktskada deluxe. Australienare. Johanna jävlar. Jag lyckades med det vi skulle åstadkomma. Vad jag skulle åstadkomma? Bli full, hångla och få hennes Instagram. Och jag åstadkom allt. Vi befinner oss på Menorca, tror jag det heter. Jag har inte en jävla aning, om jag ska vara helt ärlig. Alltså igår så blev det helt klart vilt. Alltså jag kan säga att jag fattar inte, vi alltså var i Barcelona. 6 på morgonen fick vi för oss att ta ett flyg hit. Ut på en jävla ö. Så nu är vi här, omringade av pensionärer. Men tydligen så fick du fick ju till det. Ja. Alltså grejen är att vi har kommit till vårt lilla hotellrum för att vi skulle duscha och fixa till oss och sova. Asien funkar typ knappt. Det är skitvarmt, vi håller på att dö. Och nu kommer vi inte ut här då? Nej. Vi lämnar dörren lite. Så här ser det ut i alla fall. Vi kan börja med att bedroom. Nice. AC ovanför varje jävla rum. Men problemet är att... Ja. Det står 17 grader men det är typ 1700 grader. Här då, så har vi ett rum till. Exakt likadant. Inte så mycket att hänga i granen. Fortsätter vi in här. Badrum. Här då, har vi ett vardagsrum. Högt som fan i tak. Typ så här. En AC som inte fungerar. En tidning som fungerar. Världens skönaste soffa. Du gjorde knappt ont i rövhålet sätta sig. Du försöker hitta någonting positivt, men inte ens det var det. Nej, men alltså på riktigt, droppen var när vi inte kommer utanför hotellrummet. Sista försöket. Ha! Det är Frans Jäger. Ja, men kul att träffas. Samma. Ha det gött. Jag känner bara som den där klippen. Du vet, han som missar tåget. Helvete! Det var så. What? Jag vet inte hur. Alltså, det var antingen det, eller tänkte jag klättra upp på taket och sen hoppa in på balkongen. På Menorca hade vi ett litet chill-äventyr och vi tog det lugnt bara, för jag tänkte att vi kan inte vara här inte. Det var bara gamlingar där. Men Smille, han trivdes hur bra som helst och kände att åh fan, här kommer jag hitta mitt livs kärlek. I helvete heller, tänkte jag. Vi ska åka till the City of Love, Paris! Jag ska coacha på avstånd. Så jag har gett han lite lines. Så nu ska vi träna på de linesen jag har gett Smith. Hello. Hello. What you want? Money. Vad gjorde du med handen? Money. No, sorry.
I want your what's your name? I do can. Hello? Excuse me. My name is Smil. What's your name? I'm sorry, jag kan prata engelska. Pratar du svenska? You don't understand? Ah. Du förstår inte svenska. Jag förstår inte. Nej, no? Okej, okay, thank you. Hello? Excuse me. My name is Smil. What's your name? Nina. Nina. Do you have time? I'm late. Ah, you're going to work. Yes. Okay, but I need advice. I just arrived here and I need to find me a date or a girlfriend today in 24 hours. Sorry, I'm working today. You don't have any advice? Sorry, no. Ah, okay. Thank you. I'm here. Oh, you're not calling for a boyfriend? No. Ah. Why not? That was are you single? Yes. You are? Yes. Okay. Bye. Bye. No, I mean date. What? You like to go on a date today? Today? Yeah. No, today is not possible. Ah, oh, okay. I see. Thank you. You're welcome. Hello? I need dating advice. Hello? Hello? You talking to me? Yeah. Yeah? Are you single? No, I'm not single. Can you give me some advice? On what? On how to get a girlfriend. Oh, okay. Thank you. Hello? Are you single? No. Can you give me some advice on how to get a girlfriend in 24 hours in the city of love? I do not speak well English. So. Me neither. Hello? Single? Are you single? No. Hello? You single? Are you single? Can you give me some advice? I need to find a girlfriend today. Sorry, we really need to work for... Everybody wants to find a girl. Yeah. Okay, yes. Be natural. Just be natural. Be cool and respectful. Yeah? Everything's gonna be alright, okay? Yes, perfect. Thank you. Alright, vi är framme i Paris och vi är mitt i smeten. Kolla där. Och här är vi. I alla fall, vi har gått och skaffat oss en penna. Och en sån här liten skylt. För att Smil har lite svårt att prata, har vi ju märkt ju. Han kan inte prata med tjejer, så vi tänker att med en skylt så kommer de komma fram och sen därefter så kommer han förhoppningsvis få en date. Annars är det mission failed om inte Smil lyckas få en date innan denna videon är slut. Men lämna en kommentar, vad tror ni? Tror ni att Smil kommer lyckas få en date eller kommer han inte lyckas? Hello, I'm Smil. Wanna go on a date? Vem är du till nu? Do you want to go tonight? You speak English? Yeah. Add me on Instagram. Are you single? No. Advice? Jävlar, det är nu eller aldrig. Hello? Are you single? No. Do you have any advice? No. Hello? Att få så här mycket uppmärksamhet, det är inte min grej.
Jag tror att vi var på fel ställe. Jag skyller på att Jonte, han satt mig på fel ställe. Alltså jag tror han medvetet gjorde så att jag inte fick några tjejer. Jag skyller allt på Jonte. All right, eftersom det inte går så jävla bra för Smil så ska jag faktiskt nu ta och visa hur man gör. Coachen själv måste ju steppa in och göra någonting. Jag känner lite att jag kan inte bara gå runt och pusha Smil. Så nu ska jag visa han så att han kanske blir mer varm i kläderna och kommer att klara det här. Jag känner bara att jag ska försöka mitt bästa. Jag är kanske inget proffs, men jag ska helt enkelt göra mitt bästa. Och här kommer det två kandidater, men de håller hand. Så att, vi ska se. Accuse me. Hola. Where are you from? Are you from here? No. No, do you speak English? A little. Okay, do we, I'd like to ask you, are you single? Yes. You're single, okay. For how long will you be in Paris? Okay. No, for I need to find a date in Paris tonight. For my friend. But he can't speak, so I'm speaking for him. Yes, you think he look good? Yes. Yes, a date tonight? No. Can eat like a hot dog corv? No. You are you single? No, you're not single. I like brown boys. Brown boys? Yes. Oh, I see. Like you. Okay. Execute me. I'm here. Ja. Så det var ungefär så svårt. Hur långt tog det, Smil? Vad klockar vi in på? Excuse me. Espanol, okay. You're Espanol, okay. Swedish. Hello, excuse me. Are you from French? Oh, look. I fell for you. Huh? Good. Are you guys single? Yes. No. You're not? No, oh, do you have advice for single guy? Advice? Yeah, for single guy. He need to find date tonight. Like we will fly tomorrow back to Sweden and tonight he needs to find date. I work tonight with Okay. Okay, understand. Sorry to bother you. I need to walk. Yes. Thank you. Oh, cut up. Running. I'm fast. I'm training. Let's go. Going on a party? Okay. Yes, I'm not invited. Birds whistling on ladies. Sweet. Which song whistle on mig? Nej, fan, det betyder blåsa för fan. Oh nej, shit. Inte whistle mig. Det låter helt fel på engelska. Sorry. I can take picture. Do you want me to take picture? No problem. I fix. Thank you. I think it's good. Thank you. I think no problem. Have a good day. Hello, excuse me. Are you from here? Yes. Okay. I have a project. I need to find a date this night to my friend because we have been in 3 countries in 2 days. He has to find one date. But I don't live here. You don't live here? No, in the Bravo. Okay, so are you single? No, sorry. Okay. Good luck. Thank you very much. Ni fattar inte hur många jag faktiskt försökt att prata med, de flesta, till och med vissa, så ni det? Det var en som tvekade innan, bara så här, jag bara, är du singel? Yes, no. Hon blev chockad av arrangemanget jag hade. Hon blev chockad av min entré såklart. Det är inte många som kan se en dvärgjävel rusha omkring, alltså Super Mario i Paris, alltså jag hade också blivit chockad. Känner du att du har lärt dig något nu, Smil, förresten? Alltså känner du att du har sett hur jag agerar? Ja. Fram på, pang på. Står här vid utgången så kommer folk, man bara, yeah, now you have seen the Eiffel Tower, you wanna watch my tower. Kul är det i alla fall. Men det är ett skämt. Hur länge höll jag på? Jag sprang runt i max en 10 minuter. Ja, och då var vi runt hela parken. Ja, för att man har snabba ben. Kick som fan. Jag har varit i 4 länder. Ja, så det... På 3 dagar. Ja. Jag ligger back. Ja. Jo, men... Eller ja. Men jo. Nu har du. Jag har faktiskt visat mina coachingtips. Ja. Jag kan inte göra mer faktiskt. Nej, så det är nu eller aldrig. Emil. Ditåt ligger inga tjejer. Där nere är alltså typ 20 stycken. Du gick alltså mot där det var inte en jävel. Men då kan man bara gå fram till någon och fråga så här, ursäkta, vad pratar. Men de är inte singlar, för de har du redan pratat med. Har jag? Ja.
hijaban, what the door some art hijab. Hello? Do you want to go to a speed date with me? I'll just give you a hug. Yes. I like hugs. You're so nice. So nice. The first time for today. Next time. Next time. You're very beautiful. Yes. Thank you very much. Next time, okay? Next time, okay? Okay. Okay, I'm yeah, add me on Instagram. Instagram? Instagram. My mother, okay? Yeah. Do you want to add me on Instagram? Yeah, yeah. Yes. She's nice. She's nice. Girl. So beautiful. This is star. She's a very celebrity. Where are you from, bro? Like a celebrity. What? She's like a celebrity. No. Celebrity. You also? No. Give him a hug. Because I'm the real Slim Shady. Okay. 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 Bye. Last nice time. To meet you. Continue. Bye. Bon courage. I fell for you. Bye bye. Fy fan vad lycklig jag blev. Jag fick en kram. Jag fick faktiskt två kramar. Look here. Excuse me. I'm looking for a date. Hello? Look at my sign. What do you say? Today? Hello? Hello? Excuse me, you want to go on a speed date? No, sorry. Excuse me, help me to find a date. Please, just help me to find a date. Anyone. I can help you take the picture. Okay. Hello? Do you want to go on a date? One drink. Hello? Do you want to go on a date with me? Shalops also! Do you want to hear my best pickup line? Roses are red, violets are blue. I am single, and you shouldn't be too. End that over real quick. Nah, you know what, dude? This is a terrible idea. Alltså, jag har fan skrämt iväg alla här också. Smil, vad gör du? Nej, jag ser. Nej. Ska du ge upp nu? Jag skiter detta nu. Ja, ja. Ja. Ska äta mat? Till och med skylten vinner över. Ska vi gå och äta nu? Håll käften. Men vi går och äter mat och dricker, det är inte över än. Vi har inte lämnat Paris än. Nej. Vi har ju fortfarande 12 timmar, ish. Man fick ju ställa upp liksom, det är inte konstigt. Så jag behöver inte radiostyra han nu, det känns lite onödigt att sitta och säga vad han ska säga till mig. Vi börjar med lite löksoppa här. Kommer det smaka riktigt gott. Det ser riktigt gott ut. Iste och en Cola Zero. Och Cola Zero då? Och ett litet ljus. Och ut med vägen. Det är en bra dejt. Ja, faktiskt. Om det går dåligt så bara hoppa ut på vägen direkt. Ja, du får försöka någon annan gång. Titta fan inte så på mig. Fan också. Det är bara loser som ger sig. Men i alla fall, nu ska vi käka. Let's go. Den här resan slutade inte som tänkt. Italien var det bara att säga ciao till, för Smil tyckte de snåla med halva glas vin. I Barcelona hade han sin drömtjej på kroken, men där gjorde jag bort mig som coach och bokade flyg till Menorca. Ökensafari deluxe, inte en pingla under 85. Och kärlekens stad är kanske inget för the real Smil Shady. Eller är allt kanske bara en myt? Så många frågor, så lite svar. Men vi önskar all lycka till Smil och att kärleken hittar honom istället för att han ska hitta kärleken. All right, be awesome. I was just guessing.
dumb.